tycker jag. De problem som finns nu till exempel på Aquacool, hur pass viktigt är det för Malmö att vi löser dem? Ja, det är väldigt viktigt. Det är klart att Malmö som tredje rikets största stad måste ha en anläggning som kan ta emot alla besökare som vill komma och lära sig simma och även våra organisationer naturligtvis och föreningar är ju ett stort behov av en sån här anläggning. Så det är jätteviktigt.